Skulle du kunna hjälpa mig upp med barnvagnen? Ja, visst. Vänta, jag ska med!
skitsamma. This is from our head office in Zurich. How do you do? Hello, Ericsson? Isso vem que me disse, olha essa embrulhada em que vou me meter. Well, agora... Enjoy Stockholm. No, oh, it's quiet. Yes. Very nice. Como... Inbillade, säg. Ja. Oh. Hej lille musen. Åh, oh, så. Var ska du gå någonstans? Ja, lille. Ja. Oj, det kommer ni nära mig. Gå där. Nej, du. Vad gör du nu? Nej. Musen, nej, nu får du gå. Nej, får gå härifrån, lille mus. Nej. Nej, men du, vad gör du nu? Vad kör du nu? Nej, vad du gör? Snälla, lilla mus. Vad kör du nu? Inte på dasen. Inte på dasen. Åh, oh, inte, inte. Så springer det. Inte där. Åh! Absolut. Jag säger att han satt in en fett och alla. Han kanske satt och ledde ANC på dagarna och gjorde på kvällarna. Har ju inte du en jävla aning om. Han kanske gick ut på något hotellrum och skinkade på någon 15-åring, hissa upp henne i taket och lyssna på Barry White samtidigt. Det vet ju du och jag ingenting om. Du kan ju inte sitta och säga att han inte har gjort något. Jag säger bara att han såg lite för glad ut när de släppte ut honom. Ellen! Tjena för fan, hur är det? Ja, men bra. Du har fattat varit på innebandy på fan 6 månader va? Nej, precis. Jaha, vad fan är det? Hur är det? Vad fan har du ont i ryggen? Ja, jag har lite ont i disken. Alltså, men här nere? Här, ja, precis. Men vänta, det kan hjälpa mig. Nej. Är det bättre? Nej, är det bra? Nej, det är nämligen ingen farlig. Vänta, jag har en helt jordsäker. Är du med nu? Ja. Och... Vi kör tisdagar i alla fall. Tisdag blir bra.